just rehearsed because we're going to Spain next week. So we're back in our Knight Rider. Yes. And now we're going to our headquarters to have a live stream for the web shop. We're gonna live stream. Yes. Coming soon. My heat is broken, I'm so tired. We need to go for a truck stop to refuel our souls. Pablo. Questo conduttore. Yes. Yeah. Sen jävla gris pappa bil här. Ah, tú también. Hombre, claro. Oye. Thank you. Oh, no. Han såg också rätt svag ut. De hajar ju inte. Nej. Jawohl! What's happening? Alltså ni åker ju bara runt och super liksom. Det är ingen som vill se det här. Det är väl ingen som vill se det här. Eller de skulle få live-tv. Jag får ju pipa. Ursäkta, det här ska jag...